Okej hörni, välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag att vi faktiskt skulle ta en tur in till grannen. Jag vet hur fantastiskt härligt det är att få se lite olika vanbyggen. Och jag har ju, som ni har sett nu, rest med en kär vän till mig som heter Marie. Och jag tänkte att nu ska vi ta och titta in i hennes van som... Jag tror att det här är den mest rosa vanen jag någonsin har varit inne i. Den är helt fantastisk. Jag tänker att hon ska få dela lite sin story. Hur kommer det sig att hon bor i van? Vad är hennes plan? Och sen hennes bygge. Så häng med så kör vi! Stay. Det är storm här idag. Knack, knack. Hallå? Är det någon hemma? Ja! Hej! Hej! Hallå! Hej! Hallå där! Hej! Hej! Vad härligt glad och energisk du ser ut. Du är alltid härligt glad och energisk. Alltid. Living in nature. Ja, jag tänkte kolla om vi får komma in här och få oss en liten home tour, en liten van tour. Ja, men självklart. Vilken entré ska vi ta? Ska vi ta personalgången? Ska vi ta den veranda? Är det där personalgången? Det är ju så stort! Stig på, vet jag. Får jag ta fönstret? Ja, precis. Jag har precis bakat, förstår du. Så jag ska ta ut världens godaste banankaka som några minuter. Älskar din banankaka. Men du, innan vi kör, ska jag gå och sätta på kaffe då? Ja, så fikar vi om en stund. Ja, okej, men då gör jag det först så kommer jag. Ja. Okej, jag är redo nu. Härligt! Ja, kom in vet jag. Kom in. Så här bor du. Ja. Jag sa precis i kameran att det här är nog den mest rosa vanen som jag har varit inne i. Det finns inte så många rosa vans. Nej, jag har faktiskt inte sett så många. Jag kände mig väldigt vågad. Väldigt modig. Berätta här nu, man kommer in här till hunden. Och här har vi, ska vi börja i köket då helt enkelt? Här är min voilà, och den har vi inte städat idag. Men här, Det är okej. här kör vi morgonkaffe och lagar mat. Så det är väldigt fiffigt. Gasol. Så. Här har vi Där har vi en granne. Ja, där. Fiskarna. Där har vi fiskarna. De vill vara med. Ja. Och här då Och hörni, så- känner ni igen de här speglarna? Precis, inspiration alla Amanda. Så den som har koll på din van kommer känna igen sig. Ja. Vi säger say no more. Nej, vi säger no more. Nej. Så, och mina små, här har vi massa färgglada saker. Precis viskat upp efter baken. Så, och det här är så intressant för att det rörs ju när man kör. Och jag är ju inte så erfaren av det här utan jag vill bara liksom ha det som man har hemma. Men det har jag fått lära mig att man ska ju egentligen ha liksom speciella så att det sitter fast och så. Jag har inte kommit till den nivån än. Så det åker ut lite när du kör ibland? Det låter väldigt mycket. Okej. Ja, Förstår. så är det. Så det var det skåpet. Och sen hade jag en gång en Här ja. fungerande kaffemaskin. Världens godaste espresso och cappuccino. Skumma mjölken, men sen bara en dag så bara la den av. Så nu har jag den. Det är liksom en del av min, mitt kontor nu då. Så, man måste ju använda, för jag tycker den är så söt, den är så fin så att den får vara kvar. Så.
Ja, den är fantastisk. Så den har jag när jag har mina Zoom-möten. Ja. Får den laborera. Jag tänker att den här ska jag återuppliva någon dag. Ja. Vilken dag som helst. Ja. Det kanske är någon som kan det här som kan ge lite tips på. Den kanske behöver rengöras. Det kanske har liksom kläggat ihop någonstans. Jag vet inte. Ja, så Du har ju så himla långt kök. Alltså det är ju så mycket space att man blir ju... det är väldigt mycket. Så. Hur lång är hela din van? 6,99. Den är 1 meter längre än mig. Ja, precis. Och det känns. Jag tänkte så här, jag ska ha 2 hundar. Ja. Så då tar jag 1 meter längre än Och du du. har dessutom öppet in i fören. Vi kommer ju till fören där också. För du sover här va? Här sover jag, precis. Och här har vi ännu mer inspiration från Amanda Berggren. Hur smart att man kan då ha sin soffa, full längd. Och sen på kvällen så drar man bara ut den här. Nu kan jag inte göra det och visa eftersom att Jake ligger här. Men det är alltså en utdragbar del så att jag får en dubbelsäng här. Yes. Och så vecklar man ut alltihopa bara. Otroligt smart. Men dagtid att kunna ha det här som en soffa och så. Och sen så en annan. Vill ni se en grej till som kommer från Amandas? Fast jag gjorde inte det. Jag fattar ju inte riktigt hur du hade gjort. Så det blev en sån här undervariant. Liksom. Ja, men det funkar. Så att man kan liksom ha... Så förlänger. Så. Portugisiskt bygge är det. Så att det blir lite sådär fastnar. Så. Och här har vi ännu med förvaring. Ja. Här har jag min hängmatta. Saknas lite träd där vi står. Och här är det så skönt. Jag bara trycker upp mina kuddar och täcken. Enkelt. Jag måste ju fråga. För jag vet ju hur mycket kläder jag har i min van. Vart förvarar du alla dina kläder? Kläderna, de har jag i min garderob. Har du inte sett det? Nej. Här har jag min garderob. Många tror nog att det här är mitt badrum. Ja, Så. det tror man ju. Men det här är min... Så det är såna här tryck... Titta, wow! Så här är min garderob. Du har som en hel walk-in closet här. Man behöver ju liksom inte... Man ska inte behöva se ut som skit för att man bor i en van. Wow! Så det är den. Om vi går fram i fören här då, vad händer här? Ja, här har jag då snabbstädat. Ja, men det går för att bra. du skulle komma. Här har förarsättet som inte går att snurra. Sen har jag ett säte det här. För det här var ju tidigare var det här en soffa. Och vägg förstås. Så den tog jag bort. Och så har jag satt dit ett gammalt Jaguar-säte som går att rotera. Men han som byggde den här åt mig, han tänkte inte riktigt. Så att han gjorde liksom en vägg här. Så den här ska in på sågning. Liksom. Så den här ska rundas av. Så att jag kan ha min Jaguar-stol så jag kan ha ett kontor här också. Och sen så ha liksom en... Så då kan vi ju komma in på den frågan direkt. Du har alltså inte byggt vanen själv? Nej. Utan du hittade en portugis? Hade du aldrig kunnat gissa va? Nej, Du trodde aldrig. verkligen att jag hade byggt den här själv. Jag som känner dig sen innan också. Jag hittade en. Först byggde jag för 1,5 år sedan utav en annan kille. Men det var inte så bra. Jag var inte nöjd. Så du gjorde om det. Började i november förra året. Då hittade jag en portugisisk man. Snickare. Som hade jobbat på lyxkryssare i 20 år. Så tänkte jag, honom tar vi. Så han har gjort ett bra jobb i mångt och mycket. Men han har aldrig byggt en van förut. Så det är lite speciellt, det vet vi om. Ja, jag kan tänka mig att många som tittar på det här vet säkert mer och kanske har googlat och kollat lite mer än vad jag gjorde. Jag tänkte, det här blir bra. Ja. Jag hade ju inspirationen från dig, Amanda. Jag visste ungefär jag skulle göra. Men han har byggt det här helt och hållet. Han gjorde dock inte sätena. Utan, elen och sätet har jag tagit hjälp av ett motorhome ställe i Portugal. Som kan. Och varför Portugal är ju för att det är lite dit du har flyttat din bas egentligen. Du har lite mitt checkat ut från hemland. Sverige heltid. Har jag gjort. Är du nästan till och med portugisisk medborgare? Ja, jag har sån här My Star Paper säger de. Alla expats i Portugal.
Do you have your star paper? Oh, yes, I have my star paper. Så jag får bo där i 5 år nu och driva Wow. mitt företag och så. Så. Gud så fantastiskt. Och här har du lite fina vackra väskor och lite förvaring. Och Hänger så lite gott och blandat. här nere har vi hängt en del. Den här delen känner vi till. Inte i pottskålen där utan i... Nej, men den här delen är ju väldigt spännande. Det är ju en sån här del som de flesta som lever i Vän har full koll på. Men jag är en sån här, så länge det funkar. Och det har funkat väldigt bra tills en kväll när jag satte på fläkten för det var väldigt varmt. Och så somnade jag. Jag skulle bara köra liksom lite grann. Och så vaknade jag på morgonen så var hela det här litiumbatteriet tomt. Så det var lite utmanande. Det blev lite problematiskt. Det var lite jobbigt. Ja. Du var ju med om Amanda. Men det löser sig. Ja, men det finns ju faktiskt det- en annan grej i den här bilen som jag är lite imponerad över. Och det är ju vad du bakar i just nu faktiskt. Vad bakar i jag? Men precis. Vilken van har en ugn liksom? Och då pratar inte jag en Omnia gasugn. Utan jag pratar en El. real deal. Elugnen. Ja, nej, men jag tror den är klar den här nu. Det är nog fortfarande varmt tror jag. Så att jag kan baka. Åh, vad det luktar gott! Jag ugnsrostar mycket grönsaker och så. Eftersom att jag inte äter kött så är det super att ha en ugn. Ja, det är Men fantastiskt. jag fattar att många har inte det. Och mitt skafferi är ju så. De här lådorna har han gjort så perfekta. Jag har ju så mycket förvaring. Det är liksom... Jag kände när jag byggde den Väldigt här mycket förvaring. att jag vill inte göra avkall på någonting. Jag vill ha typ samma standard som hemma. Men man får ju lära sig att det finns inte lika mycket vatten och elen är begränsad och så, absolut. Men i övrigt så vill jag ha de bekvämligheterna som jag har hemma. Så att, Och kylskåpet ser vi där, det är ju faktiskt väldigt stort. det är också stort tror jag, för att vara vän. Jag vet det, alltså jag jämför bara med mitt eget. Mitt är ju pyttemalt. Om det nu är ett ord. Så det här är ju Det börjar bli fantastiskt. tomt. Ja, vi ska behöva åka och handla. Mm. Och alla såna här, vad gör du för nödvändigheter då? Du vet, duschar du och kissar du någonting? Här kan vi öppna dörren till min toalett om vi flyttar på lilla Jake här. Så det här är väldigt mycket liksom flyttande av hundar fram och tillbaka. Så då kan man liksom ta sig in här. Och då är det här en utrymbar historia. Så. Fantastiskt! Den är väldigt bra faktiskt. Ja, väldigt bra. Så har man toa där. Så. Duscha då, hur gör du det? Jag tror att jag ska gå runt. Ja, vi kan ses på andra sidan. Här ser ni. Jag valde utedusch. Så bara connectar man den här. Så. Och så kan man underhålla omgivningen om man vill. Så. Jag har varmvatten. Ställer man sig här naken så får man en show. Snyggt! Och det var inte inspiration från Amanda. Det kom jag på Nej, det var själv. det verkligen inte. Du har sett min dusch idag. Ja, den var också bra. Men du, för folk som är lite nyfikna här nu då. För det första, hur länge har du bott i Van? Först bodde jag i en traditionell husbil i nästan ett år. Och så kände jag så här, nej, det här är inte min grej. Ni som vet, en husbil, du har en liten dörr och bara fönster. Men du kan ju liksom aldrig öppna upp så här mot sjöar och hav och natur. Så jag kände mig så instängd. Det är som att bo i ett rymdskepp, såna här gamla. Eller gamla, men såna här husbilar. Så då såg jag ju Amanda i flödet. För att vi har känt varandra i några år genom Nusken. Så det här har aldrig varit min dröm. Utan jag bara kände så här, jag vill fortsätta att bo på det här sättet, men inte i husbil. Och när jag såg hur du levde och öppnade upp mot all världens olika fantastiska utsikter, då kände jag så här, det är det jag vill ha. Så det var inte min dröm, det liksom blev min dröm. Jag bara halkade in på det.
Vilken fantastiskt härlig, eller så bra jämförelse mellan husbil och van också. För det är verkligen just den här öppenheten. Ja. Och att kunna ta sig också på såna här grusvägar ner till sånt där ställe. Du kör inte in med en stor husbil på det här sättet som vi har gjort de sista veckorna. Varför flyttar du in i en husbil då från början? Eller en van? Liksom? Det var sommaren 2020 så bestämde jag mig för att lämna mitt liv utanför Stockholm, skärgården. Jag bodde med min dåvarande man. Av olika anledningar och så körde jag iväg och så bodde jag några månader ute i skogen i Sverige och som ni alla vet så blir det lite kallt när november kommer och jag kände så här, oj, var ska jag ta vägen nu då? Och så hade jag vänner nere i Portugal som sa att ja men kom ner hit. Har aldrig kört utanför Sveriges gränser och bara kände så här, okej. Så jag körde och bara förälskade mig i Portugal. Det var verkligen wow, det var som att komma hem. Och under vägens gång här nu då, är det så att du är liksom, är du on vacation eller jobbar du? Eller du nämnde att du har Zoom-möten. Många undrar ju liksom, vad kan man göra här under om man vill resa heltid liksom? Vad gör du? Du behöver nog du måste ha någonting så du kan jobba online. Absolut, och det är det jag gör. Jag jobbar med coaching. Hjälper kvinnor framförallt att följa sina drömmar. Så mindset. Allting handlar om mindset. Så att hjälper kvinnor att stärka sitt eget mindset och framförallt följa sin dröm. Att det är här och nu. Sluta vänta. Som gör det du drömmer om. Så att ja, det är fantastiskt att kunna jobba på det här sättet från sin land. Vad skulle du säga har varit den största utmaningen med, eller är den största utmaningen med att bo så här? Vad är liksom det värsta med vanlife? Om vi ska titta på det negativa. Efter vi pratar mindset. Efter mindset, ja. Nu tror ni att jag ska ta tag eller nämna det här med småkryp och mygg och flugor och begränsat med vatten och ta hand om sin egen skit och allt det här. Men det är faktiskt inte det. Att jag har tänkt mycket på det här. Och för min del, som i hela mitt liv alltid haft ett hem. Ett ordentligt hem där jag har kunnat bjuda in familj och vänner när som helst. Det är nog det som har varit den största utmaningen för mig. För som ni förstår så kan jag inte liksom bjuda in vem som helst. Så klart, vi kan fika, men att bjuda ner sin familj, barnbarn, komma och hälsa på, nej. Så det är det som har varit tuffast. Att faktiskt känna att nu gör jag det här för mig. För jag behöver. De här åren så har jag ju verkligen jobbat på min egen utveckling och lärt känna mig själv och lärt mig att vara bara med mig själv och kunderna förstås. Men att det faktiskt får vara prioritet nu. Jag behöver inte ha ett stort hem där jag kan bjuda in till middagar och övernattning och fester och så, utan det är okej just nu. Men det har varit en utmaning, absolut. Och jag längtar efter att bjuda ner vänner och familj från Sverige, absolut. Men då får jag väl gå och hyra någonting nu då. Det är inte svårare än så. Nej, det finns ju faktiskt lösningar. Det finns lösningar, absolut. Vi kan få honom i tält också om någon vill komma. Ja, men det är jättebra. Ett enmannatält. Och en sista grej nu då. Om det är någon här inne som sitter och funderar på jag skulle också vilja ha en van eller bygga en van eller jag vågar inte eller jag tvekar inte eller liksom whatever goes on in the head. Om du skulle ge de här personerna ett tips till varför man ska göra det här eller bara om man går i tankarna eller whatever it is. Spontant. Vad skulle du säga då? Go for it. Better done than perfect. För att jag har pratat med så många kvinnor som har just den här drömmen. Sen om det är att bo i en van på det här sättet eller bara flytta utomlands. Men många som sagt har den här drömmen. Det är ju så jättepopulärt att dra iväg in i en egen van på det här sättet. Men jag vet några stycken som ska bygga. Men de håller på och googlar och kollar och researchar och det är jättebra, absolut. Man kanske skulle ha researchat lite mer än vad jag gjorde, absolut. Men du kan researcha dig till döddagar. För du kommer i alla fall upptäcka att jag skulle ha gjort så här istället. Så gör det bara. Vad kan gå fel? Jag menar, allting går att rätta till, allting går att förändra.
Det vet ju du, Amanda. Men du planerar ju redan det tredje ombygget. Ja. Eller hur? Det vet ingen av de här tittarna om. Så Nej, det är en hemlighet. Nej, jag tror att vi fastnar vid människor oavsett vad vi vill göra och vad vi drömmer om. Att vi ska ha alla svar. Vi vill göra allting perfekt och vi vill vara så himla... vi är så rädda för att misslyckas. Det är det som bromsar oss. Så att det är nog mitt bästa tips. Gör det! Fantastiskt. Tusen tack för att vi fick ta en liten hemmatur hos dig. Och vill man fortsätta följa dig så länkar jag även här nere i beskrivningen, så länkar jag din Instagram och även din hemsida kanske. Ja! Så kan man få följa dig och det har varit fantastiskt att få spendera, 2-3 veckor med dig nu. Och jag vill inte att det ska ta slut, men på tal om att man kan bjuda folk på fika, vad säger du om att vi fikar? Ja, men det gör vi. Nu fikar Det gör vi. vi.